I Choose Right med Get Right följer vi e-sportstjärnan Kristoffer Get Right Alesen och kocken Jessica Brandner när de tillsammans ska laga de bästa alternativa gamingrätterna. Det blir ett samtal om allt mellan kockdrömmar och e-sport. Och så blir det ju mat såklart. Häng med! Jag tog för mycket mat. Vad ska jag kolla någonstans då? Där. Ja. Hej allesammans, Kristoffer Alesen heter jag. Jag går under nicknamnet GetRight och är en professionell e-sportspelare. Ja, det är jag som är Jessica. Jobbar på restaurang AG i Stockholm. Och idag ska vi laga fajitas. Trevligt. En liten take på det och blir en härlig guacamole. Och så ska vi göra en egen marinering på kyckling. Istället för att köpa de här färdiga fajitas mix, blanda med lite vatten. Jag känner mig väldigt träffad där just när du sa så. Då börjar vi med lite rökt paprikapulver. Chilipulver. Chiliflakes. Då har vi lite spiskummin. Då kör vi bara en av. Och det här ska liksom bli den blandningen till kycklingen sen, liksom, så man kan manera det på precis. Bra sätt. Precis. Och så massa oregano. Ja, så. Då tänkte jag att vi ska börja strimla kycklingen. Okej. Men så man har lite snett, typ. Exakt. Okej. Så drar man ner det där. Ja, medan kycklingen gottas lite så tänkte jag att vi ska köra guacamole. Vi kan dela den lite i avokadon innan. Så tar du bara en sked och gräver ur det. Ja, du, som sagt, jag gillar ju lite hetta i min matlagning. Så då tänkte jag gå ner med lite chili i guacamolen också. Okej. Okay. Om det går bra för dig. Ja, det är bara att kasta in det på. Det lyfter upp mat generellt, känner jag. Absolut. Alltså, jag var absolut inte för några år sedan så var jag inte, gillade inte alls så här starka kryddor och sånt i maten. Jag var väldigt så här svag om det, om man ska säga så. You're doing it wrong! Vad är det vi behöver fixa till här? Ja, bara lite vitlök. Jag ska gå in med tomaterna. Okay. Och sen tänkte jag att vi går med lite olivolja, salt, peppar och koriander. Okej. Okay. Yes. Och vi ser som den där filmen där de byter varannas kroppar i en dag. Vad skulle du liksom säga för tips? Inte jag, det, så här, om jag skulle stå där och försöka leka att jag är bra på det här. Vad behöver jag tänka på? Att vara kreativ, ödmjuk, snabb. Trevlig. Skulle du säga att nästan vem som helst kan liksom bli kock? Eller? Jo, men absolut. Jag tror att alla skulle kunna bli kock. Och det finns ju liksom, alla behöver ju inte stå vid en grill och jobba. Utan det finns ju så här kallskänka, och göra glassar och allt möjligt. Oh. Så vem som helst skulle kunna. Glassar känns det som att det skulle träffa mig i rätta fall om jag skulle göra det. Jag är en glassfanatiker. Vad roligt. Jag är en sån här människa som kan käka glass året runt. Ja, men vad tror du om jag skulle jobba som e-sportare en dag? Hur hade det gått? Det är väldigt svårt på något sätt. Det är väldigt liten skara människor som faktiskt får chans att bli det. Men det finns ju väldigt mycket yrken generellt runt omkring. Och det är lite som kock, tror jag. Att det finns alltid flera valmöjligheter i sig. Mm. För jag menar, det finns ju många personer nu för det. För det finns ju så här att man kan streama och såna här grejer. Och då visar man det man spelar. Mm. Och det behöver inte betyda att man är jätteduktig. Men man kanske har sin fanskara. Man har folk som gillar att titta på dig för du är rolig att kolla på. Eller såna här grejer. Så. Kör i vitlöken då. Yes, det ska jag. Så körde jag lite salt i och sen olivolja. Okej. Okay. Nej, men jag skulle säga så här, det finns ju alltid en chans. Men det beror ju på exakt vad du är ute efter, för e-sporten är så stor. Mm. Och gaming är så stor i sig. Vad heter det? Du kan få mixa den där nu. Ja, vad trevligt. Så ska jag hacka lite koriander och lägga i det på slutet. Okej. Okay. Yeah. Ja, nu jag lägger i koriandern här i då. Mm. Snyggt. Ja, men då har vi ju kycklingen som är färgmarinerad. Guacamolen är klar. Så nu ska vi bara ta hand om paprikan och lite gul lök. Kristoffer, tror du kommer jobba inom e-sport hela livet? Eller är du inne på någon annan bana? Jag har hållit på med det så extremt många år. Och jag börjar ju närma mig 30 till exempel och sånt. Men jag tror att jag kommer alltid hålla på med det. Men jag tror jag fortfarande inte kommer vara en så här, alltså, e-sportare på det sättet som jag är idag. Nej. Jag tror att jag kommer vara en människa som typ jobbar eventuellt behind the scene. Kanske ta hand om partners, sponsorer.
ta hand om ett lag kanske till och med. Men ska vi köra igång här? Ja, det tycker jag. Nu steker vi, nu är jag hungrig igen. Ja. Nu kommer vi steka i ganska hög grad. Mm. Och för att man vill ju helst ha smör, men det bränns ju, det blir så här brunt i botten. Mm. Och olja, det tål mycket högre grader. Mm, så då smakar det inte bränt. Och då jobbar man med det. Vi byter. Ja, vi byter. Jag gör det så här. Jag tar så istället så det går snabbare. Du kan hälla i skålen där. Det där ser jättefint ut. Mm. Ja, då är vår fajitas klar. Ja. Jag tänkte att vi ska få lägga. Oh, vad trevligt. Ja. Lite lime på toppen, så är det bara. Oj, oj, oj. Jag tog för mycket mat. Ja, och om ni vill prova att göra våran fajita så får ni gå in på världensjobb.se. Vad tycker du? Jag tycker den var jättegod och jag rekommenderar den jättemycket för alla ni som kollar på det här. Sen får du ta hand om dig så får vi ha det bra. Kör hårt!